Dag tre består av ren crossfit uthållighet. Rullande schema på 20-30 minuter. Som består av 15 stycken knäböj. Oskar kan visa två. Plankan i 30 sekunder. Oskar kan bara visa hur man står här. Där, tack. 8 stycken burpees. Därifrån, ner. Lår och bröst har nudda. Upp igen. 30 stycken jumping jacks. Tack. Och 10 stycken glute bridge. När ni alltså har gjort ett varv av det här så börjar ni om. Så är det bara låta klockan rulla på. Anteckna gärna hur många varv ni kör för att se om ni förbättrar er till nästa gång. Så är ni klara sen, beroende på hur länge ni vill hålla på. Tack.